السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. Välkomna till ännu ett avsnitt utav Islamologisk podcast. Och det blir ett extra insatt avsnitt idag under månaden Ramadan. Vi vill ju fokusera på vårt program i väntan på iftar. Men det händer grejer till höger och vänster som vi måste toucha. Absolut. Vill börja med att säga tack till alla som prenumererar, likar, delar, kommenterar. Vi ser vad ni gör och fortsätt med det och fortsätt sprida detta. Alhamdulillah, jag tror vi har kommit över 500 prenumeranter nu. Så på väldigt kort tid och inshallah det fortsätter i samma riktning. Inshallah. Jag vill börja med lite av en disclaimer. För att det finns vissa som har, ska inte säga kritik, men lite feedback om att typ varför snackar ni bara politik? Eller ska ni inte lyfta typ fiqh och så vidare och så vidare? Så alhamdulillah, de kurserna och utbildningarna, de finns på alla möjliga håll. Det finns via Islamakademin, det finns på annat håll, det finns på engelska, det finns på många olika språk. Hela syftet med denna här podcasten kommer förhoppningsvis bli väldigt tydlig efter dagens avsnitt. Vad är tanken? När man pratar om samhällsfrågor som berör muslimer är att prata om islam. Många blir nådda utav saker i media som handlar om muslimer, men man vet inte riktigt hur man ska tänka eller hur man ska förhålla sig till de här frågorna. Men framförallt, hur ofta är det en liksom konservativ praktiserande muslimsk röst som får tala tillbaka utan att det sker på de andras villkor? Precis, att det, vi sätter våra egna villkor, att vi har våra egna plattformar. Mm. Det är en del av islam. Och visst kan vi ta upp frågor vid något tillfälle eller andra frågor när vi ser det vara relevant. Mm. Men fiqh bör studeras i studiecirklar. Mm. Först och främst. Och man gör det väldigt enkelt för sig att tro att man ska få en fiqh genom en podcast. Men visst kan ibland aktuella frågor i fiqh exempelvis diskuteras och så vidare. Mm. Men det tar ju inte bort. Detta är också en slags fiqh. Exakt. Hur man förhåller sig till nutiden, till vardagen, till livet helt enkelt. Och det som sker runt omkring oss. Jo, helt sant. För att de som har hängt med i svängarna har ju märkt, återigen, vi ska tacka vår frilansare som jobbar för oss, Elaf Ali. Hon har ju spridit till höger och vänster både det ena och det andra. Och vi tänker någonstans att all publicitet är bra publicitet. Men med det sagt, vad har detta här slutat upp i? Så vad har det slutit upp i? Jo, det har slutit upp i att det finns en journalist som jobbar på, vad är det, Svenska Dagbladet? Nej, eller? DN, på DN. Dagens Nyheter? Ja, okej, jag tror hon heter Hilde Frödemyr. Erlemyr, någonting. Ja. Så bara för att ge lite background till dagens avsnitt. Så hon tog då kontakt med Sheikh Salahuddin, och rätta mig nu om jag har fel. Jag fick se meddelandet. Hon verkade ändå vara lite trevlig, alltså först, och lite uppriktig. Det kanske hon är. Jag tyckte inte artikeln hon skrev sen var så jättedålig faktiskt. Den har sin, vi ska diskutera artikeln. Yeah. Vi ska diskutera, men bara hur vi hamnade där. Yeah. Hon skrev först till mig. Och det är lite, jag blir faktiskt besviken. Mm. Det är kanske det bästa ordet för detta. Jag blir besviken på svenska journalister. För att det känns som att där är en sån här oärlighet eller ohederlighet i kommunikation. Tyvärr. Nu känner jag inte den här journalisten, men när hon först tog en kontakt med mig, och detta är någonting som jag har upplevt vid andra tillfällen också, så säger hon att jag vill gärna höra din åsikt om hedersrapporten. Och liksom, jag tänkte okej, det är väl inte jättekonstigt, vi har uttalat oss om det och vi är kritiska och så vidare. Absolut, det kan väl vara bra att höra ett sånt. Så att jag gav ändå liksom och tog give and take. Jag sa, jag har inte tid för intervjuer i Ramadan. Alltså jag du vet, jag lägger ner allt sånt under Ramadan och fokuserar på det interna, det muslimska. Så jag prioriterar inte liksom andra medier på det sättet. Utan om det är någonting som stärker oss och våra plattformar och så vidare. Så jag sa, jag har inte tid och jag hade inte. Grejen är så här. Hon skrev till mig typ klockan 10 på kvällen på torsdag kväll. Du vet, som är för oss
fredag, natten till fredagen. Och du vet hur upptagen jag är med allt som är i moskén och så vidare. Och sedan så är det fredag. Och då har jag fredagsbönen och liknande. Och då skrev hon först, ja men jag vill höra din åsikt om det här, den här rapporten. Väldigt enkelt skrev hon liksom. Och jag tyckte, okej, men jag har inte tid att ta intervju, men skicka din fråga eller dina frågor så kan jag se om jag får möjlighet och tid så kan jag försöka besvara dem. Och så skickar hon då en, och så kontaktar hon mig dagen efter och hon är liksom på om att hon hellre vill träffas. Ja, just och det fick mig lite känna lite så här. We're not there yet. Ja, precis. We're not there yet. Jag känner inte dig och det här börjar kännas lite skumt. Mm. Så skicka dina frågor i alla fall. Så då skickar hon en rad olika frågor. Ja, det var många frågor. Precis, som där bara i princip en eller två handlade om det här med hedersrapporten. Ja. Och jag kunde känna i frågorna att det var insinuerades liksom inte helt hederliga grejer. Ja, vem som helst hade kunnat uppfatta det. Så att och jag sa till henne, ska jag svara på alla de här frågorna på en halvtimme eller? Mm. Liksom, det har jag inte tid för. Mm. Så jag skrev det och ja, men vi kommer att skriva en artikel. Visst, skrev du en artikel? Mm. Det är inte, det angår inte mig på så sätt. Alltså det är inget hot, men det känns som att typ så, ja, bara så du vet så kommer, som om att man ska bli helt nojig eller någonting, som att men man inte har... Ja, men kontakta du mig som vanligt vettigt med folk liksom med några dagars framförhållning. Ja, och inte tio och på kvällen. Och precis, och respektera att jag har ett liv annat än att svara på journalister. Du vet förr i tiden när man hade hemtelefon. Så när vi hade hemtelefon, skulle någon ringa efter 20.00 på kvällen hem till oss, då sa min farsa, vem fan ringer i denna tiden på kvällen? Så det är lite, vad har det här hyfset tagit vägen? Jag vet inte faktiskt. Det, tyvärr har det försvunnit, verkar det som. Yeah. Men det är också det här, du vet, säg från början att nej, men jag har frågor om 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Och inte bara om en sak och få det att låta. Typ så, nu har jag han. Precis, nu ska jag klämma honom. För det behöver ju inte vara så. Alltså grejen är, man hade kunnat ha en öppen dialog där du vet, man åtminstone försöker vara objektiv. Som journalistik borde egentligen vara. Absolut. Men eftersom de inte kan förhålla sig till sådana premisser så tänker vi att Hilde eller Hilda, hon ska få sin intervju, men det är inte hon som ska göra den, utan det är jag som ska göra den. Yes. För att de här frågorna som hon ville ha svar på, vi kommer gå igenom lite artikeln lite och de här uttalanden hon har kommit med. Och sen låta dig kortfattat ge svar utan att vinkla det, så att det blir rättvist. Och det är just det som är grejen, att jag vet ju att även om jag svarar så passar inte svaren så klipper man om dem. Exakt. Eller säger nej, vi kan inte ha med allting och Exakt. Det ena och det andra. Alltså jag vet ju hur det här funkar, jag har varit i gamet några år nu. Så att, man är inte född igår liksom. Precis. Och det är nästan en lite så här, man vad säger man, inte förnedring, men lite så, alltså tror ni jag är dum eller? Alltså, vet, jag är inte född igår. Ja, hon ser inte ut att vara så gammal. Alltså, vet, hon är inte ett barn liksom. Men ändå, kom igen, du är journalist. Men det kanske är den nya skolan. Vi ska visa var skåpet ska stå. Ja, visst. Sen var ju artikeln ganska tom. Alltså, en annan journalist kontaktade mig och sa att den är ganska lam. Att den var inte så sägande. Alltså grejen är, den artikeln har ganska djupa frågor och hade man gått in i varje fråga hade den kunnat bli 6 djupa artiklar. Det här kändes bara typ som att nu ska vi skvallra lite. Vi måste smutskasta hans namn så vi slänger ut något. Det var helt så, what? Men det blev ju inte ens, alltså. Men vi ska kolla på frågorna. Den här artikeln fanns ju helt enkelt på, vad sa vi, DN. Dagens Nyheter. Så den som har tillgång till det, man kan läsa där. Den är inte jättelång, den är typ 3 sidor eller någonting. Ja. Några fancy bilder till höger och vänster. Lite påståenden här och där. Så då har vi helt enkelt formulerat... Den är väldigt selektivt skriven, såklart. Ja, alltså, klar. Man har ju plockat ut utav det som vi har sagt. Yeah. Och rubriken dessutom var den är ju fake news. Va? Alltså, den är fake news. Men vi kommer vad var rubriken? Det. Vänta. Rubriken heter Prisad Malmö-imam om kommunal hedersrapport. Äckligt. Det har jag inte sagt. Men Sina, vi pratade i typ en timme. Yeah. Men hon kokade ner det till ett ord. Äckligt, men vi kommer till hur jag använder det. Men det är fake news. Yeah. Och det är synd att en så...
det här ska ändå vara en av de största tidningarna och bästa tidningarna i Sverige. Jag har inga gratis artiklar där inte. Och ska en sån tidning, ska en sån media använda clickbaits eller liknande? Alltså det lite känns lågt, lite tröskel. Lågt. Det yeah. känns lite lågt. Yeah. Men låt oss kolla. Det är väl nya tiden. Låt oss kolla här. Yes. Så bland annat i artikeln så nämns det, det kommer ett påstående, att du har flitigt anlitats som föreläsare i kommunen, Malmö kommun. Mm. Vad menar du, vadå? Har du anlitats flitigt utav kommunen? Hur många gånger har du ens... Nej, jag kan säga så här. Jag har jobbat i samarbete med kommunen. Yeah. En rad olika sammanhang, projekt. 90% skulle jag säga, minst. Mm. Okay, jag uppskattar nu. 90%, uppskattar lågt. 90% av den tid jag har lagt ner på att samarbeta för att förbättra staden på olika sätt. Vilket jag kan intyga om att du har gjort. Som de själva kan om de är uppriktiga mot sig själva. Och de själva har intygat. De har ju delat ut priser och det ena och det andra. Liksom. Och du älskar de priserna. Ja, jag älskar de här priserna. Ja, i alla fall. Men... jag har en rad olika samarbeten och liknande. I över 10 år, 90% av de fallen, eller av den tiden jag lagt ner, om inte mer, garanterat mer, har varit ideellt. Jag har bidragit till staden. Mm. Staden har fått bidrag av mig. Mm. Okej. Så har det sett ut. Här vill man ju, alltså med den här formuleringen så vill man ju jättegärna få det att se ut typ som att du har livnärt dig på staten. Precis. Skattebetalarna, du har varit nere i våra fickor. På staden, på Malmö stad och så vidare. När jag har gjort ett arbete för Malmö stad, specifikt för andra, ja absolut, när jag föreläser och jag tar ut arvoden, jag tar ut väldigt... För Malmö stad har jag tagit ut mycket lägre arvoden än vad jag normalt tar ut. Mm. Och jag har aldrig efterfrågat det. Utan det är alltid. Och det här har jag gjort principiellt. Jag har alltid, när jag väl har fått någonting, så har det varit efter att de har sagt till mig, då borde jag ta ut ett arvode. Mm. Eller vi ger ett arvode. Jag har själv aldrig efterfrågat något arvode från Malmö stad. Inte en enda gång. Så detta är helt enkelt BS, och om någon skulle ha mot förmodan fortfarande antyda något annat, kom med bevis, kom inte med tomma ord och lama artiklar som journalistkåren säger. De gånger jag har fått arvode på Malmö stads egna, när de har sagt, de kan jag räkna upp på en hand under de här 10 åren. Mm. Tamam. Så den punkten debunked. Yes. Sedan, men här vill jag också poängtera en sak. Hon använde i ordet i artikeln så att Malmö stad städar bort Salahuddin Barakat. Vad tänker du på när man säger städa bort? Vad är det man städar bort? Alltså, jag har 2 småbarn där hemma, så jag tänker inte på några fina grejer när man städar bort saker. Man städar bort smuts. Ja, skit. Bokstavligen. Alltså, är inte det lite rasistiskt? Du vet, det är en sån här rasistisk tankegång om att muslimer är smutsiga, är lite subliminal. Ja, absolut. Vadå städa bort? Men även om uttrycket används, att använda i detta sammanhang... Nej, rensa hade varit ett lämpligare. Ja, ja. Att rensa, att sortera ut eller att rensa bort, ut. Att ta bort, ja. Men att städa, alltså det är den här... Nej. Men låt oss inte om det är medvetet, men i alla fall... Låt oss inte bli för lite... långdragna i varje fråga, men du har absolut en poäng, tycker jag. Ja. Nästa fråga som vi lyfter i samband med artikeln är: varför pausades egentligen samarbetet med Amana? Och vad är det faktiska bakomliggandet? Och bara som en jättekort background, Amana var ett, man kan väl säga, ett interreligiöst samarbete mellan judiska församlingen i sin... samarbetsprojekt som jag initierade. Ja. Och jag var en av grundarna utav, tillsammans med rabbinen och andra. Så varför pausades det? Det är en fråga som journalister har jagat mig på ett bra tag nu. Så vad menar du? Och det kräver ett helt eget avsnitt. Dun, cliffhanger. Det är ingenting jag kommer gå in på nu. Men det kräver ett helt avsnitt. Det här handlar om förtroenden som vi har, som jag har i mina samarbeten och liknande. Jag är inte en sån som kastar folk under bussen hur som helst. Även om jag har meningsskiljaktighet med dem. Är du med? Ja. Integritet.
försöker man upprätthålla så högt man kan. Yeah. Den som ser ett värde i det åtminstone. Det här kräver ett eget arbete. Hur gick det till i samarbetet med den judiska civilsamhället? Yeah. Vad är nyttorna? Vad är lärdomarna? Vad är skadorna? Ja, men så vi kommer återkomma till det vid senare tillfälle. Tamam. Sedan så kommer man även med ett påstående. Det är att vi har nämnt HBTQ+ handlingar, mediers fake news, hederskarriärister. Och sen så nämner man att du har gått hårt åt i de här frågorna. Men det jag vill fråga är, yeah, du vet, Hamdullah Sidna, jag har känt dig börja närma sig 10 år. Yeah. Du har alltid haft samma synpunkter i, yeah, de här frågorna. För det är inte dina synpunkter bara, utan det är en rättesnöret i islam som vi förhåller oss till. Det är inget konstigt. Det här är något alla praktiserande, troende, sunda muslimer skriver under på. Liksom. Precis. Så vad är det frågan om? Varför har du gått hårt åt den senaste tiden? Jag tycker tiden? Inte jag har gått hårt åt. Jag tycker att jag har hållit samma åsikter. Mm. Och de som känner mig, jobbat nära med mig, vet ju detta. Mm. Jag bär på en tradition och traditionella åsikter. Det är väl inget konstigt. Mm. Det jag kan säga, självklart i en podd som denna, så vi är malmöiter och det blir skoj. Såklart blir det en annan ton, yeah, än om jag håller en föreläsning exempelvis. Yeah. Men jag har haft en podcast innan med brodern Salih, Muslimska perspektiv. Ja, den var ju inte lika rolig. Det kunde ändå gå hårt åt där också. Ja, vi var också kritiska. Jo, jag minns, jag lyssnar på varje avsnitt. Precis, så att på något sätt påstå att det här är någon förändring som har skett. Nej, det är det inte. De som har arbetat med mig vet att jag har haft samtal med Malmö stad om det här, om mina åsikter innan. Mm. Och varit väldigt tydlig med att kan Malmö stad samarbeta med katolska kyrkan exempelvis? Mm. Alltså vi har ju här en folkhögskola, Sankta Maria folkhögskola. Det är en katolsk folkhögskola. Okay. I styrelsen sitter bland annat präster. Okay. Katolska prästers åsikter om HBTQ är känt. Katolska kyrkans åsikter om HBTQ är känt. Mm. De erkänner inte samkönade äktenskap. De anser att det är en synd. De erkänner inte kvinnliga präster heller väl? Precis, de erkänner, vi kan erkänna kvinnliga imam, imamer, kvinnliga lärda, kvinnliga ledare, kvinnliga förebilder. Så att, om man inte kan tänka sig att samarbeta med muslimer på grund av sin familjesyn eller sexualmoral eller liknande, då ska man inte samarbeta med ortodoxa kyrkorna, inte samarbeta med katolska kyrkan, annars gör man skillnad mellan oss. Yeah. Och det är det som är islamofobi. Yeah. Yeah. Att en del saker man accepterar kristna eller andra när de gör det, men inte muslimer. Men sen tror jag samtidigt att medan vi har ett pågående folkmord som sker i Palestina och som finns på alla media, det finns tillgängligt på alla mediekanaler, även om de försöker gömma det, yeah, så låtsas som om att det inte sker. Folkmord pågår, den här tidningen, folkmord, de ska moralisera av oss, de ska komma och säga till oss, yeah, vad som är rätt och fel och moraliskt och inte moraliskt. Gå och titta på er själva. Men min poäng Sina, är att det här är ett folkmord mot muslimer. Självklart. Mot dem för att de är muslimer. Precis. I det stora hela. Så att andra ska börja lyfta frågor och försvara islam. Inte bara för att de är muslimer, bara för att de är palestinier och att de är muslimer gör saker och ting värre. Okej, det är sant. Det för att kristna palestinier blir också maxade. Det finns kristna palestinier. Det finns även judiska palestinier, sådana som inte erkänner Israel eller den israeliska identiteten, ja, så att säga, utan som ser sig snarare som judiska palestinier. Oavsett, jag tror att majoriteten är muslimer, gör det till att det slinker igenom mycket mer, så att säga. Yeah. Utan tvekan. Så där är islamofoba element kopplat till Palestina-frågan, garanterat. Garanterat. Men ja. Tamam. Jag gick upp, kommer ihåg att jag nämnde den här kristdemokratiska politikern. Du nämnde någonting till mig om precis. Det. Jag har inte själv läst en, det. En kristdemokratisk politiker som heter Adai Betkane eller någonting. Ja. Precis. Han har ju massa ansvarsområden i inom politiken i hans kommun där han bor. Det vill säga han är skattefinansierad. Han är skattefinansierad och han har politiska ansvar och liknande. Jag kan bara läsa till dig kort
vad han säger, exempel. Mm. Alltså, ge exempel på vad han har skrivit på sin Facebook. För det, då blir detta helt enkelt, detta är någon som staten, kommunen kan arbeta med utan några som helst inte problem. Inte kan bara arbeta med, utan som har nyckelpositioner och har ett ansvar, politiskt ansvar i ett politiskt parti som idag finns i riksdagen, i regeringen. Tamam. Okej. Okay. Adai Betkine heter han. Mm-hmm. Något annat som är värt att uppmärksamma är att många känner att man som medmänniska i dagens Sverige inte får ha en avvikande syn om Pride-paraden eller om HBT+, för då stämplas man som hatisk person, vilket bland annat kan riskera ens jobb. Man blir istället tvungen att tycka som alla andra. Så ska det absolut inte vara. I ett demokratiskt land som Sverige respekteras redan alla människor. Vi ska ha ett samhälle där människor vågar yttra sig och tycka som de vill. Även om någon tycker att det är kärnfamiljen, mamma, pappa och barn som är det rätta eller inte. Sedan har vi de allra yngsta barnen i förskolan och skolan som utsätts för många ideologiska påtryckningar av lärare och organisationer. Så kan vi inte fortsätta ha det. Skolan ska hålla på med undervisning och föräldrar ska kunna vara trygga i deras barns skolgång. Vi behöver heller inte drag queens som läser sagor för våra barn. Utan det har vi lärare, Amen, eller föräldrar som kan göra. Och i år, inom parentes, i år närvarade inte Ebba Busch på Pride-paraden. Alltså det blev diskussioner internt. Mm. Om varför hon deltog i Pride-paraden. Många kristna varför hon deltog. Ah, okay. Och de la ut bilder och kritiserade. Okay, liksom, okay, okay. Varför deltog hon? Det är ett kristdemokratiskt parti. Ja. Och sen så nästa gång så var hon inte med. Hon var inte med i det här. Jag vet inte exakt vad som har hänt där, men jag förstod det som att folk var kritiska. Men det här är någon som i princip säger samma sak. Ja, 100%. Okej, okay, han har förtroendeuppdrag i kommunen. Yeah. Till och med inom utbildningsutskott, och jag vet inte vad, jag minns nu inte exakt detaljerna, men till och med kopplat till utbildning. Yeah. Men låt inte att vi tar upp detta, låt inte det misstolkas till att... det är inte kritik mot honom. Nej, om vi ska under bussen, han ska också. Nej, här måste få finnas. Absolut. I ett demokratiskt samhälle måste oliktänkande... Det är just det kritiken som var där från början. Mm. Handlade ju om att man ska kunna ha en avvikande åsikt gällande även sexualitetsfrågor. Ja. Yeah. Yeah. Han sa det. Fundamentalisterna vill inte detta. Jag har faktiskt inte hört detta från honom innan, men han, åtminstone i de här frågorna, verkade han, mashallah, väldigt vettig. Ja, jag känner inte honom eller så, men så att egentligen, men i alla fall. Det var bara ett exempel. Egentligen man behöver inte tillägga mycket. Det där säger allt. Det där säger ganska mycket. Det där säger allt. Ja. Okej, låt oss gå vidare här. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Var var vi? Vi var här. Gällande den här hedersrapporten. Så det här är en tvådelad fråga, kan man egentligen säga. Yeah. Vad den här hedersrapporten handlade om, det var ju, bakgrunden är ju lite att varje månad 2200 orosanmälningar bara inom Malmö stad eller Malmö kommun görs. Precis. Och rapporten kommer då fram till bland annat att man bör göra fler och man bör göra mer. Särskilt på heder. Och särskilt hedersproblematik. Ja, för det var underminerat tydligen. Yeah. Så då, här. Du nämnde några siffror vara galna runt orosanmälningar. Ja, men det man vill fråga är ju då, vilka siffror är det du menar? Menar du att det är de 2200? Såklart. För varje månad 25 000 om året. Och det som jag beskrev som en slags terror. Mm-hmm. Alltså att man sätter folk i skräck. Folk är rädda. Mm. De vill inte fatta detta. De vill inte se detta. De vill blunda för den här verkligheten, att folk är rädda, trots att folk säger detta hela tiden. Yeah. Människor är oroliga, människor är rädda. Det såg vi i sista programmet av Uppdrag granskning som vi kommer till någon gång. Folk är rädda, folk är... Var tror ni denna rädsla kommer ifrån? Ja, exakt. Kampanjer och jag vet inte, LVU-kampanjer som... Men det är inte hela bilden. Det är inte hela bilden. Ni kommer inte lösa problemen förrän ni uppriktigt tar upp hela bilden. Mm. En del av det är att det finns väldigt många orosanmälningar som
tack och lov inte gå vidare, vilket är bra. Vilket visar att systemet har ett slags filter. Yeah. Men att de ens att det existerar så många orosanmälningar som inte går vidare visar att det här är någonting som är överanvänt. Mm. Alltså, varför är det så? Det är ett systematiskt fel. Ja, men det är något som ligger bakom. För att, alltså, och det sätter människor i rädsla, i skräck, i oro. Ja, klart. Vilket är fullt förståeligt. Jag har haft samtal med politiker kring detta. Och man säger, jo men barnen som drabbas och så vidare. Absolut. Det betyder inte att man är nöjd med saker och ting. Barnen kommer först. Vi vill alla barnens bästa. Och barnens säkerhet och trygghet kommer först. Det är vi alla överens om. Men det kan inte vara i ett system. Man får försöka hitta lösningar på att det inte samtidigt skadar väldigt många familjer. Det skadar det familjen och föräldrarna, så skadar det barnen också. Mm. Det är det man inte fattar. I alla fall, det är det vi pratar om. Vill man inte förstå det och vill man utmåla det som något Alltså bara en spontan tanke som dyker upp i mitt huvud. Vad som hade varit intressant är 2200 orosanmälningar varje månad. Undrar hur många av dem som är relaterade till alkoholmissbruk där barn far det illa. Det finns siffror. Vi kan försöka ta fram det någon gång och titta. Det ska finnas siffror och sånt. Tamam. Och sedan så det här, ordet kommer in då, där du har sagt att det är äckligt. Men vad är det du menar? För att är det rapporten i sig som är äcklig, att den har blivit gjord, eller sättet den är gjord och sedan presenterad på? Inget av dem. Okay. Jag sa inte äckligt om rapporten. Vad sa jag du? Sa äckligt om något väldigt specifikt. Och det var att författaren, när hon talade om varför det gjordes så lite orosanmälningar i förskolan kring heder och problematiken och så vidare, så gav hon i princip bara två anledningar för eventuellt motstånd från personal. Och denna hon satte det som en falsk dikotomi och en dualism. Det är antingen detta eller detta. Yeah. Och vad sa hon? Det är antingen att personalen är rädda för föräldrarna, eller så är det att personalen själva befinner sig i någon slags hedersnorm eller hedersförtryck eller sprider hedersnormer. Jag tror till och med att hon använde ordet kanske. Typ det kan kanske vara så. För det första är det ovetenskapligt. Ja. Det slänger personal, muslimsk personal, för vi vet att det är på muslimer det syftas om generellt sett. Invandrare, men specifikt muslimer. Vi vet att det är de det syftas på. Mm. Okay. Det slänger muslimsk förskolepersonal som kan vara kritiska mot det här, likt många forskare och andra är kritiska, under bussen. Mm. Och är det någonting Malmö stad vill stå för? Det verkar ju som det är. Jag hoppas inte det. Nej. Man borde, alltså, och det är det som är problemet. Och det tyckte jag att man begränsade. Hade man nämnt så, hade man sagt exempelvis. Det kan vara så att det finns att man är rädd för hot. Det kan vara så att man själv befinner sig inom hedersförtryck och hedersnormer. Och det kan också vara så att man förhåller sig kritisk till hur man ser på hedersnormer. Det kan vara så att det handlar om okunskap. Om man hade gett en rad olika anledningar kopplat till de här, så hade jag kunnat säga okej, det är mindre problematiskt. Mm. Men det gör man inte, utan man satte det på det sättet, och det tyckte jag var äckligt. Och jag tycker fortfarande det är äckligt. Ja. Och det är återigen värt att upprepa, 18 forskare och professorer motsatte sig. Har sågat sig denna och totalsågat. Och andra det var ju bara en artikel, absolut. Det var samlat. Och jag kommer ut med mer, det kommer mer om detta. Ja. Det finns även gällande Örebro-rapporten och Örebro-arbetet i Örebro, finns det diskussioner har det funnits, som jag har en del kunskap om som vi kommer att prata om. Ja, för att en grej jag bara vill toucha är ju att i den här rapporten, åtminstone, nu är jag fördomsfull kanske, men där fanns bild på alla och deras namn var med, och de såg varken ut att vara eller ha muslimklingande namn. Så det här är inte värt att lyfta eller så här, men så fort någon babbi-imam ska prata, han här ska sänkas. Ja. Idioti, ren idioti, tyvärr. Och det är tragiskt att se när människor som, du vet, man vet, de är intelligenta, bara sänker sig själv. Ja. Tamam.
En annan del i artikeln lyfter upp det här med den omtalade kaptensbindeln. Ja, och de som det. Har hängt med i svängen vet vad det handlar om. En fotbollsspelare som vägrade ha pridebindel. Exakt. Och, ja. Och sedan så har det kommit fram att han har yttrat sig att han vill inte det på grund av att han är troende muslim. Och precis. Han känner att det strider mot hans religiösa principer och värderingar och moral i princip. Och då har du ju yttrat dig och nämnt, och det finns för alla att läsa, finns på Facebook, det blev väldigt viralt, men det du egentligen sa i sakfråga och menade, det var att om han är homofob för att han inte vill ha den binden, då borde alla muslimer per automatik anses som homofober baserat på den logiken. Eftersom inom islam anser vi att en homosexuell handling, det är inte som att vi förnekar att den finns. Vi fattar att de här grejerna existerar, men att handlingen... Man tycker de är fel. Ja, handlingen i sig är fel. Ja. Tamam, khalas. Så vad i det här uttalandet är det kontroversiellt? Är det att tala om att det finns en annan syn på saker? Än den rådande extremliberala... Det verkar som det. Eller är det att man konstaterar ett faktum som är... Eller vad är det som det är... Det verkar kontroversiellt. Fan, är det frågan? Att påtala det som är en självklarhet för miljarder människor. Exakt. För miljoner miljarder muslimer. Ja. Och kristna runt om i världen. Okej? Okay? Och andra. Ja. Så att, judar också för den och delen. Judar och buddhister och hinduer och allt möjligt. De flesta har... Till och med Ahmadiyya. Till och med. Qadianiterna. Så jag menar att kontroversiellt för vem? Och varför ska inte den här fotbollsspelaren få ha en annan åsikt? Mm. Varför ska ni påtvinga honom den här åsikten? Låt mannen vara. Låt människor har, de som talar så mycket om yttrandefrihet och mångfald och det ena. Mm. Du vet, oftast kritiserar vi högern för att de är emot mångfald. Och det är de. I alla fall till viss del. I stor utsträckning. Yeah. De är inte emot all slags mångfald. Alltså låt oss vara ärliga. Mm. Okay? Men vänstern är också det. Mm. Du har en extrem vänster. Inte alla vänstern heller. Mm. Du har vänster som är väldigt inskränkta och vill att alla ska... Och de här är i ledande positioner och försöker klämma dit en fotbollsspelare. Han här är ju nu en vuxen man. Men vad skickar detta för signaler till unga pojkar och flickor för den delen? Yeah. Som att man inte får ha någon annan åsikt. Ja, du måste formas utifrån vår form om du vill lyckas inom detta. Och sen på andra sidan talar man om föreningsliv är jättepositivt. Det är bra integrationsmöjligheter för barn att komma in i samhället. Det tredje, det fjärde. Bra för olika samhällsgrupper att komma samman. Men vad skickar detta för signaler? Man skjuter sig själv i foten när man gör så här. Nacke. Antingen säg, nej men det här gäller i Sverige, alla måste ha samma åsikter. Mm. Visst, då har ni sagt det. Då drar vi härifrån i så fall. Är du med? Om det vore så enkelt, men ja, jag fattar. I teorin. Jag fattar. Var i alla fall öppna med att ni har den åsikten. Mm. Sitt inte och lek att ni är liksom otoleranta och öppna och friheter och det ena och det andra. Och sen ska man inte kunna ha en annan åsikt. Utan då ska personen... Och du vet, såklart vi har inte gjort något olagligt. Så man kan inte tas till rätta. Det är det. Men man försöker, det är de här utomrättsliga straffmetoderna. Yeah, yeah. Man försöker hänga ut, man försöker göra det ena och det andra. Så det såklart, det här biter inte på oss. Alhamdulillah. Det biter inte på muslimer. Alhamdulillah. Tvärtom, utan det kommer ju skapa en motreaktion. Snarare. Yeah. Och det är därför vi säger till dem, jag har varit väldigt öppen. Vi kan till och med ha samtal med HBTQ-organisationer. Där vi diskuterar hur är vi sams i detta samhälle. Hur kan vi leva ihop, ha olika åsikter, tycka olika, leva våra liv på olika sätt. Mm. Men ändå samsas, vara trygga med varandra. För det är det som är grejen. Det var på samma premisser som jag jobbade med det judiska, eller med det kristna, eller med andra. Eller med alla man har haft att göra med. Vi är inte likadana. Ja.
vi tycker inte likadant, vi gör inte likadant. Hur ska vi ändå kunna leva det tillsammans? Måste få vara okej. Okay. Yeah. Du är min granne, du ska vara trygg med mig. Jag ska behandla dig väl oavsett vem du är. Så länge du vill mig väl och behandlar mig väl. Men om du angriper mig och gör det ena och det andra, då har jag självklart rätt att försvara och besvara. Subhanallah. Tamam, vi har typ två grejer vi ska toucha innan vi och jag avslutar. Vill bara säga, det var väldigt starkt av Anel, fotbollsspelare, att stå upp för sin sak. Han ska ha cred. Jag hoppas att muslimer uppmärksammar detta och ser att han är en muslim med integritet, alhamdulillah, som vågar stå upp för sin sak. Och det är någonting han ska ha beröm för, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tamam, vi har vår kära broder Sedat Arif. Yes. Han jobbar ju som han är en lokal kommunpolitiker som är kommunalråd. Typ kommunalråd. Han är väl typ the number two guy i Socialdemokraterna i staden, kan man väl säga. Något sånt. De har ju flera kommunalråd, men han är en vettig person som vi jag känner inte honom personligen, men jag vet att du gör, och jag har bara hört fina grejer om honom. Så han har hamnat i en liten sån knepig sits här ju, för att man kan väl säga att han har hamnat i kläm, känns det som. För att vissa av de här frågorna rör ju hans ämbete. Alltså det rör de grejerna som han... Socialtjänsten, och det ligger ju under honom. Precis. Och när det kommer liksom en tidning som Dagens Nyheter och knackar på hans dörr. Mm. Alltså vi fattar, det funkar inte att han bara säger ingen kommentar. Nej, det går inte. Eller, alltså, prata med min pressekreterare. För det ger fel signaler utifrån hans roll. Och vi fattar... Absolut, han är en troende, praktiserande muslim, men han måste också hålla koll på sitt liksom. Självklart. Man kan inte prata och göra vad som helst. Sen är det ju så att han, jag känner ju Arif, och jag kan ju säga, jag tycker han är en väldigt bra person. Han är en bra politiker. Jag tror att han verkligen kämpar för Malmö. Ja, han verkar grym. Det gör även andra i Malmö stad. Alltså även Katrin. Jag känner inte henne personligen, men det jag har sett utav henne är att hon faktiskt värnar om Malmö. Hon bryr sig om Malmö, hon kämpar för Malmö. Jag har ingen anledning att tro annat än gott om hennes avsikter gällande Malmö, även om vi kan ha olika åsikter om saker och ting. Jag håller inte med dem i allt, de behöver inte hålla med oss i allt. Det är en självklarhet, så är det ett samhälle med mångfald. Jag behöver inte ifrågasätta deras avsikter för det. Även om jag inte kan hålla med allt i deras politiska val och så vidare. Så att jag vill ha det sagt först. Jag tycker det är väldigt viktigt. Både Sedat, Katrin, andra, Rocco från Liberalerna exempelvis. Jag kan ha kritik mot deras politik. Men jag har sett de här människorna i arbete. Jag har varit i kommunikation med dem. De värnar om Malmö. Det gör de. Och för mig betyder det mycket. Det är en grund man kan stå tillsammans jag på. Jag älskar Malmö. Jag värnar om Malmö. Jag värnar om andra som gör det. Även om vi gör det på olika sätt. Ja, fattar. Så det är någon utgångspunkt. Men vad är det han har sagt då? Så han blev ju frågad om detta, och då nämner han: jag ser en enorm risk med att Malmöbor som hör den typen av budskap kanske skräms från att söka stöd hos socialtjänsten. Och då menar han det här med hedersrapporteringen och orosanmälningarna. Skräck och så vidare. Och så står det här: Sedat Arif är tydlig med att han bara kan svara på frågor som rör hans ansvarsområde. Att Malmö stad inte längre samarbetar med Salahuddin Barakat är inte avgörande enligt honom. Han sa alla har ett ansvar för det innehåll de sprider på nätet. Och han säger ju inget konstigt egentligen. Alla har ett ansvar, men Malmö stad framförallt har ett ansvar. De har ett större ansvar än vad jag har. Och det är väl min kritik, så att säga. Visst, jag ansvarar över det jag säger. Och jag står för det jag säger. Att det riskerar att skrämma från att söka stöd hos LVU tror jag inte något som jag har sagt gör, utan snarare tvärtom. Att vi pratar öppet om de här frågorna, att man får vara kritisk, att man är noggrann med vad det är man kritiserar och vad som är problematiskt, är vägen framåt. För det är det som är skiljestocken här, att vi säger ju inte, eller framförallt du, att det inte finns problematik i de här frågorna. Det handlar bara om hur framförs den här problematiken och var är fokuspunkterna? Det finns problem. Det finns problem hos många föräldrar, många barn är utsatta. Vi behöver en funktion som socialtjänsten. Det har jag sagt många gånger innan. Det är ingenting som jag döljer. Vi har försökt samarbeta med dem.
Jag har försökt ge dem goda råd i hur man förhåller sig till hela desinformationskampanjen. Ja, och de råden var ju välkomna i många år fram tills nu typ. De är fortfarande, yeah. Det här är bara snack. Det här är för, för kamerorna. Okej. När vi väl kritiserar har vi ju, vi som medborgare har full rätt att kritisera, att lyfta fram problem. Och Malmö stad, jag har ett ansvar för vad jag säger, men Malmö stad har ett ansvar för vilka rapporter som släpps i Malmö stads namn. Ja, yeah, ja. Yeah. 100%. Alltså när islamofobiska rapporter släpps i Malmö stads namn, så är det ett problem. När det här är inte Salahuddin Barakat, Malmö-imamen, som säger att den här rapporten är problematisk bara. Det här är forskare i hela landet som säger att den är ovetenskaplig, exakt, att den är generaliserande, att den utmärker muslimer, den är islamofobisk. Håll det, alltså jag behöver inte hålla på och tramsa. Nej, men det är exakt det. Att Malmö stad släpper en sån rapport. Man kan se det som kritik. Nej, men man kan se det som hyckleri till och med. En annan hade kallat det för hyckleri, för att här har vi någon som kommenterar och går in och pratar om saker som finns, men sen släpper man själv fram någon som själv säger, men det här var inte meningen att det skulle komma ut och användas. Precis. Det här är inte, precis, en vetenskaplig grund. Nu vet jag grund. Att detta är inte under Sedats ansvar. Nej. Det är inte under hans men det är hans gäng. Avdelning. Är det inte? Nej, det är inte under hans gäng. Alltså det är såklart, det är hans partivän. De är ju ansvariga. Socialdemokratiska maffia. Så kan vi kalla dem. Sosmaffia. Skämt åsido. Attackera oss inte nu. Så ofta. Så ofta lite. Nej. Det jag menar att de här rapporterna som släppts, vad jag känner till, har inte varit under Sedats ansvar eller liknande. Han har ju inte direkt ansvar för det på så vis. Nej, men Malmö stad har ett såklart övergripande ansvar för att det som släpps av rapporter har någon slags kvalitet. Man får ju kvalitetssäkra. Exakt. Se till så det är vetenskapligt. Yeah, minsta, se till så det inte är islamofobiskt eller generaliserande. Särskilt att, när man plockar fram, du vet, islamofobirapporter på nätet och ena sidan man, och vi värmar synd om detta, och nästa sekund, ja, bara, inte just nu. Det är synd att Malmö stad, som ändå har kommit väldigt långt. Malmö stad är en bra kommun. Alhamdulillah. Man har kommit väldigt långt i det här arbetet med islamofobi och liknande. Även om det finns jättemycket kritik vi kan komma med, vi kan ta det i ett annat tillfälle, så har man kommit långt och vi mår bra av att bo. Alltså jag är glad malmöit, så att säga. Men vi ska, det tillhör jag, och det är för att jag värnar om Malmö som jag säger ifrån. Vi säger ifrån på de här rapporterna, och det som är synd är att media bara slår på samma trumma. De vill få Malmö att framstå som ett skräpexempel, som ett skräckexempel, just för att här är så mycket invandrare, här är så mycket muslimer. Så att jag förstår svårigheten han försätts i, och han har rätt i att alla har ansvar för det de säger, men de har också som politiker ett ansvar att se till att rapporterna som kommer ut inte polariserar och gör saker värre. 100%. Sista punkten på den här listan för som bara kort kom, att folk skulle bli rädda för att anmäla till socialen, som Sedat sa till exempel. Jag tror av rapporten så blev de mer rädda än av vad jag faktiskt sa, än av kritiken mot rapporten. 100%. Rapporten i sig skrämmer folk mer än vad kritiken mot rapporten är. 100%. Yes. Nej, så som sagt, sista frågan. Du vet, på en inte mina egna ord, men som en annan journalist sa, en väldigt lam artikel. Yeah. För att avsluta en lam artikel på det mest lama sättet någonsin. Du vet, man brukar ju säga typ vi malmöiter inte lama. Jag vet, ska vi verkligen gå in på? Nej, men jag tycker det är fult alltså. För hon säger ju jag sökte Barakat för en intervju. Han säger, jag har inte tid. Du vet, hon får det framstå typ som att du är helt stram eller läcker viktig eller någonting. Men eller att jag blev kontaktad liksom en vecka i förväg och så här. Och ja, lite framförhållning. Typ så, vi ska spränga dig imorgon. Vad har du att säga om det? Bara, vem är du? Nej, men efter detta är jag inte ens intresserad av att ta en intervju. Ja, så det var ju ett väldigt lamt sätt att avsluta en lam artikel på, kan jag tycka. Ja, absolut. Ja, subhanallah. Absolut. Men Sidna, tror du att hon har fått svar på alla frågor som hon skickade till dig genom vårt samtal här? Jag tror det. Jag tror hon har fått svar och lite till faktiskt. Ja. Så det ska vara intressant att se hur det här lyckas vridas och vändas på.
Jag vet inte om vi... För oss spelar det absolut ingen roll. Nej, nej, men det är vem kul. Vem läser ens DN idag? Jag vet inte. Jag gör läser inte du DN? Läser jag DN? Jag läser bara om någon skickar en artikel eller något sånt. Men... Det finns många svenskar som läser DN, såklart. Ja. Men jag kan säga att nästa generation nu, väldigt få. Nej. Dessa medier är på väg ut, Sida. Ja. Dessa medier är på väg ut. Ja, detta är ju anledningar till varför. Folk precis, är trötta på det. Såklart. Clickbaits. Ja. Så att, ja. Vi får... Khair inshallah. Inshallah, khair inshallah. Men vi får se. Hoppas de inte förvränger det alldeles för mycket. Men som liten avslutning här. Vi har den 7 ramadan idag. Alhamdulillah. Imorgon så kommer vi att ha vårt koncept i väntan på iftar. Och då har vi ju med oss Diari Mahmoud ifrån Halal Comedy. Ser väldigt mycket fram emot att prata med honom. Förhoppningsvis så ska vi hinna få ut detta avsnittet under kvällen idag. Så en klassiker. Glöm inte. Dela, kommentera, prenumerera, likea hela faderullan. Fortsätt att bidra med att sprida vårt budskap så att våra röster också kan representeras. Så när jag säger våra röster, jag menar muslimers röster. Tack för dagens avsnitt. På återseende. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.